Ja, då står vi här med Prespa Billigs tränare Sergej Prigoda. Sergej, det är dags för årets första derby på Malmö stadion och jag tänkte fråga dig, hur går dina tankar inför kvällens match? Ja, men det är ju inte så mycket tankar. Vi har ju tänkt det färdigt under veckan. Vi hade tränat inför den matchen på ett bra sätt och tittat lite på hur Kristianstad agerar under de matcherna. Så vi hoppas på att det blir välspelande match i alla fall från båda sidor och vi får se. Ni har varit väldigt spelförande i tidigare matcher men haft väldigt svårt att skapa de heta målchanserna. Vad tror du det kan bero på? Finns ju olika orsaker. För det första tycker jag vi har mycket boll. Men sen när vi kommer till sista tredjedelen, det tycker jag vi har för lite löpningar in i straffområdet för det första. Och sen även spel in i boxen är ju också av den digniteten inte så mycket egentligen. Vi rullar ju ganska bra boll fram till straffområdet. Sen vi kommer inte fram. Vi söker uteliggare kanske en extra passning istället för att kanske försöka spela in bollen eller kanske gå på djuplet och kanske till och med avsluta med distansskott. Vi väljer ju fel beslut vid lägen när vi ska försöka bli lite mer effektivare och gå mer på mål. Och vad ska ni göra för att ta första hemmavinsten i år? Vi ska försöka skapa målchanser mer än vi gjorde i förra matcherna och ska försöka göra mål också. Lycka till! Tack!